Strax är det avresa mot Stockholm. Imorgon väntar match mot Hammarby. Hur går tankarna inför den? Ja, det är väl en härlig utmaning för oss, som jag brukar säga. Det är ju en tuff bortamatch, men vi måste ju tro på att vi kan göra någonting där uppe. Och det kommer att bli lite annorlunda än alltså man tänker på spelsättet än vad vi gjort tidigare. Så får vi se vad det blir. Mahmoudou Moro är ju tillbaka från skada. Hur mycket betyder det för Ja, men Moro, innan han blev skadad så var han en viktig pjäs för oss, och det är han fortfarande. Han har ju en otrolig löpkapacitet som är både nyttig i offensiven och defensiven. Så att han är en viktig spelare för oss, definitivt. Hammarby har producerat många mål framåt senaste tiden. Hur ska man göra för att stoppa det? Ja, det är klart att det kommer ju bli en av nycklarna i matchen, att vi ser boll, ja, men inte blir för bolltittande utan ser vad det är för löpningar som kommer runt omkring oss. Och så måste vi ju värdera vilka löpningar vi ska följa, och där måste vi räkna rätt i dem. Så att det kommer bli extremt viktigt. För jag räknar väl med någonstans ändå att Hammarby kommer att vara betydligt mer spelförande än oss. Vi ska försöka ha ett eget passningsspel där uppe också, men tittar man statistiskt mot lagen de har mött så är det ju för det mesta ett större bollinnehav till Hammarby. Va? Så att ja, vi måste tro på det vi gör, och vi ska verkligen försöka ge dem en match där upp. Nyförvärvet Tobias Mikkelsen också med i truppen. Hur har han sett ut här på träningarna? Nej, men jag tycker, som jag sa i pressreleasen här, att han är väldigt bolltrygg. Han är en smart spelare som jag sa är duktig med bollen. Men förhoppningsvis kan han ge oss lite poäng också. Och det är ett alternativ också på kanterna. Och det behöver vi, eftersom vi har spelat Randrup där ute också. Va? Och alla ära till honom. Med det arbetet han har lagt ner, men det är ju ingen kantspringare. Va? Så att få in lite mer offensiv kraft där också blir viktigt för oss. Tack. Tack.